Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Börsen stiger idag ungefär 0,5. Nordea i topp efter att kapitalkravet inte visat sig lika blodigt som befarat. Ja, det är mycket som händer den här måndagsförmiddagen. Börsen visar som sagt styrka idag. Frågan är, den eviga frågan är, hur fundamentalt styrd är uppgången? Niklas Wellfelt, du har med en graf som visar lite grann på hur räntedriven är. Den är egentligen, va? Ja, eller rättare sagt, om man tittar på den här grafen, den rosa kurvan, det är hur den svenska börsen har, eller orangea kurvan är det kanske, visar hur marknaden utvecklas. Och det har varit en väldigt stark börssommar sen slutet på juli, alltså efter en nedgång i samband med Brexit. Men så att säga, när vi har rekylerat sen botten där, så är svenska börsen upp ungefär 15%, så ett riktigt sommarrally. Och i den här grafen kan man se då vad förklaras av multiplexpansion, det vill säga att börsen har blivit dyrare, och vad förklaras av att vinsterna de facto har stigit. Och då kan vi se att vinsterna, ja, men de står väl still, men däremot så har prislappen på börsen, alltså P/E-talet, värderingen har stigit en hel del. Och det visar väl att man ska ändå vara lite försiktig in mot hösten här då. Att det är kvaliteten på uppgången kanske är lite lägre när den drivs av högre multiplar snarare än utav... Det är som vanligt, vi ser vinsterna komma igång. Ja, det är ju snart rapportsäsong här, så att det ska bli jättespännande att se om Q3:orna bär med sig något bevis för kanske att vinsterna är på väg upp en del. För det är ju ändå det som ligger inbakat i den högre värderingen, en förhoppning om en starkare vinstutveckling. Men det har vi inte riktigt sett än. Per, du som är Europaförvaltare, håller du med om den här beskrivningen för de marknader som du tittar på, att det är multipel expansion som har drivit? Ja, i viss mån så håller jag med om det, men samtidigt så tycker jag att det finns en underliggande tillväxt eller en underliggande förbättring som vi ser på ett antal olika europeiska länder. Det gäller kanske framför allt i södra Europa, som Spanien, som är väldigt god utveckling just nu. Men överraskande också, som till exempel i UK eller i Storbritannien, där vi har sett en förvånansvärt stark statistik och också signaler från bolagen trots Brexit. Så att, jag tycker ändå att det finns vissa positiva tecken i Europa ändå som skulle kunna tala för att vinsttillväxten kan vara okej. Okay. Så ganska optimistisk inför Q3:orna med andra ord? Ja, det tycker jag. Men däremot så kommer det nog vara väldigt stor skillnad på bolag. Vi ser ju på väldigt många av de här högmultipelbolagen har ju fått mycket stryk. Om man bara kommer in något under förväntningarna. Så att det är ju väldigt volatilt. Så de här med höga multiplar är alltid en stor risk då. Men annars så finns det en underliggande förbättring. Mm. Men jag tror också att när vi tittar kanske på lite olika marknader, och det är olika karaktärer på olika marknader, men som man ser om man tar den svenska marknaden exempelvis, när börsen har blivit tydligt dyrare och börsen handlas med en multipel, kanske någon enhet över historiskt, alltså P/E-enhet över historiskt snitt, då blir det ju i någon mening roligare också att vara förvaltare, för att då blir det ju viktigare att hitta rätt bolag. Och där tycker jag att där kan man ju vara allmänt positiv. Om man liksom har lyckats med det pusselläggandet, så kan det ju gå jättebra. Men liksom som jag ser det, eller som vi ser det, en generellt starkare börs ska man inte ta helt för givet, utan det gäller att hitta alfa, eller hitta guldkornen så att säga. Ja, det ska vi försöka göra här idag. Och nu när vi har en Europaförvaltare här, så ska vi prata mer Europa än vanligt. Och vad kan passa bättre än en marknad som är på återhämtning? Spanien har ju återhämtat sig rejält. Och Per, han gillar strukturella case. Han har med sig den spanska flygoperatörerna ENA. Och de rider på den här vågen av att flygtrafiken växer snabbare än BNP. Det är BNP globalt. Men dessutom så ökar spansk flygtrafik med nästan dubbelsiffriga tal. Det är ju rätt starka siffror. Per, det här är ett lätt case att ta till sig. Alla vill semestra i Spanien just nu. Ja, nej, men så är det ju. De facto så växte deras trafik med 11,7% första halvåret, AENA, så att det var väldigt bra utveckling. Och dels är det drivet av att vi ser en återhämtning i Spanien. Det såg vi senast idag på statistiken som kom. Men det syns en klar förbättring. Och i det här, de här siffrorna som vi ser på BNP, ska man komma ihåg att det också är hämmat lite av osäkerheten om valet. Så att det är de facto en bra återhämtning. Och utöver det har vi turismen då som stiger. Och just AENA, de är ju framförallt verksamma i Madrid och Barcelona. Och de gynnas ju här av det och har gjort stora investeringar historiskt, vilket innebär att de kan dra nytta av ökad volym
till att öka kassaflödena väldigt bra. Så det ser spännande ut, tycker vi. Spanien klarar sig ju bättre utan regering, så vi får hoppas att de inte hittar någon regering. Ja. Det fortsätter gå jättebra. Ja. Men håller du på att expandera, investeras det? Jag menar, vi som har varit på Mallorca, och det är väl i stort sett varenda svensk, ser ju liksom trycket som är på ett sånt ställe. Hur ser liksom expansionsmöjligheterna ut med nya flygplatser och intresset från offentlig sektor att göra det, till exempel? Ja, just i det här fallet så är det väldigt mycket att de har redan investerat. Så i Madrid och Barcelona så har man väldigt mycket, mycket extra kapacitet att utnyttja. Då. Just i Mallorca kanske det finns investeringsbehov, men i grunden det stora caset är ju Madrid och Barcelona här. Då. Och rent generellt på investeringar i Spanien kan man väl säga att det har ju inte riktigt kommit igång än. Det har ju byggts fruktansvärt mycket tidigare, så att den delen har ju inte tagit fart. Och hur värderas ett bolag som Agena? Det är P/19, så det är relativt högt, men vi tycker att det är liksom tillväxten är så pass bra och också så pass stabil, så att vi tycker att det känns bra. Och kassaflödena kommer vara bra. Ja, det låter bra. Vi försöker ju få in Niklas på det här strukturella caset också. Och du har med ett bolag som heter ISS, det danska. Just det. Och vi tänkte att de vinner ju på det här, för de städar väl flygplatser. Ja, det gör de ju också. Jag försöker bli så europeisk jag kan, så jag tar ett litet kliv ner på kontinenten till Danmark. Nej, men ISS kan man ju tycka att det är ju fastighetsskötsel i någon lite vidare bemärkelse. Kan man ju tycka att det låter ganska trist. Men i en värld av ganska låg tillväxt i största allmänhet, så är ju det här ett bolag som ändå har en organisk tillväxt på någonstans närmare 4%. Ja, precis, här har vi den. Det är den blåa kurvan som är organisk tillväxt, alltså vänster axel, 3,8%, och dessutom stigande marginaler. Ja, och sen har man, och lite grann historien bakom det här är att i allmänhet går det bra för bolaget, men också en del av bolaget som, jag tror det heter Integrated Facility Services, IFS, som man satsar på, där du tar ett helhetsgrepp kring fastigheter och erbjuder fastighetsägare att man sköter så att säga rubbet då, och då är det mycket bättre marginaler, och det här har du ju liksom stark tillväxt, och det blir liksom en allt större del av ISS, så att och så har du dessutom en god direktavkastning och ett förhållandevis lågt P/E-tal, så att det funkar i en låg tillväxt, lågräntemiljö ganska bra, det kan jag, tycker jag. Låka stöd här, Per. Ja, det ser väldigt intressant ut. Det kanske inte är det första caset jag har tänkt på, men ja, det låter spännande. Jag tror att det är lite grann, vi har ju ändå en liten så här försiktig syn, och det här känns som ett sånt där ganska låg risk, men ändå ha tillväxt och liksom, tycker vi också strukturell bra, liksom en strukturell fin trend som man lider på här. Ja, men vi tycker också om den strukturella tillväxten, och att hitta bolag inom de delarna är ju absolut någonting som vi kollar på. Och vad passar då inte bättre än att fortsätta med strukturella case? Ett är ju givetvis miljön. I Norden har vi Vestas, men vi återgår till Spanien, för där finns nämligen en annan av Pers favoriter, Gamesa. Det är fint. Då ska vi börja med den här grafen som då, som vill illustrera den här miljötrenden, om man säger så. Ja, och det, i grunden så är det så att om vi tittar just nu så... En femtedel av alla energiinvesteringar i världen görs i förnyelsebart. Så det är ganska mycket ändå. Det är 313 miljarder dollar. Så det är inte så litet som man kanske skulle kunna tro. Men vad som är intressant är att det här kommer ju växa ganska kraftfullt framöver. Egentligen på grund av ekonomiska skäl, att det har blivit mer ekonomiskt. Och det finns bedömningar att det ska växa med 60% fram till 2030 ifrån IEA, som ju de facto är ganska, ja, det är energiorganet. Så att det finns tillväxtmöjligheter. Exakt vad vi kommer hamna i kanske inte det viktigaste, men det är i alla fall en trend som vi tror mycket på, och som kommer ske mycket investeringar. Just Gamesa, de är ju i första hand ett spel på emerging markets. Det är ju ungefär 30% marknadsandel i Indien, 27% Latinamerika, också verksamma inom Kina. Men nu har de gått ihop med Siemens, och då blir det en helt annan... Då blir det en annan utveckling. Och i sig hade vi kanske gillat gamla Gamesa mer. Okay. Men potentialen med Siemens är att man kan förbättra marginalerna. Du får in en traditionell industrispelare som kan det här med produktion, som gör att du kanske kan få upp marginalerna ytterligare, och också får in en bättre balansräkning, så du kan ta lite stora projekt på offshore vind och så här. Så att vi tycker det ändå blir en bra konstellation, och vi tycker det är en väldigt spännande aktie i alla fall.
Gamesa, det är inte det som kallas Ganesha i Indien? Nej. Dåligt skämt. En liten sidetrack. Ja. Och hur stora är de? Vad är marknadsandel? Är de nummer ett nu i på de flesta marknader? Hur... Ja, alltså inte i USA är de inte. Nej. Utan det kommer ju, det är de väldigt små, så det är ju Siemens som kommer in där. Så att, Vestas är ju störst och tagit mest marknad. Så att de blir väl nummer två egentligen på det här. Nu är jag här igen och ska försöka trycka in Niklas med skohorn här i det här. De här fina TV-övergångarna. Niklas har gått den här gången inte heller så långt ifrån Sverige till Finland. Till ett fastighetsbolag. Urbaniseringstrenden kanske vi rider på här med Sponda. När vi vill hitta då, som sagt, vi har en generellt lite försiktig syn, men vi vill hitta liksom god kvalitet naturligtvis. Så tittar vi på Sponda som lite grann rider, om vi var inne här på lite återhämtning i Spanien, så ser vi också ett embryo till återhämtning i den finska ekonomin. Och så vill vi exponera oss mot det då. Ett sätt att göra det, och lite, ganska tidigt komma åt det, är att titta på storstadsregionen, framförallt Helsingfors, titta på högkvalitet fastighetsbestånd. Där finns Sponda då. Man ser vakansgrader kommer ner, hyror kommer upp, så håller man driftskostnader ner och så får du väldigt bra driftsnetton. Och det, då hittar vi Sponda. Sponda har ju gått som ett skalat troll aktiekursmässigt under sommaren, men fortfarande så handlar Sponda med en rabatt mot sin substans på någonstans närmare 25%. Så kraftig uppgång som vi har varit med i och är jätteglada åt, men vi tycker att den där kan man fortfarande köpa och hänga kvar i. Och de finns bara i Finland? De har funnits, eller finns ju fortfarande lite grann kvar i Ryssland, men vad man gör är att man gradvis liksom gör sig av med icke-kärninnehav så att säga, och så riktar man sig in mot högkvalitet centralt Helsingfors framförallt. Och det känns som en bra sån här, att man är tidigt ute och rider en återhämtning i den finska ekonomin. Så att, och där såg du en embryo till återhämtning? Ja, det tycker jag. Man ser vakansgraderna komma ner i de här bästa bestånden. Det är där det brukar först börja röra sig, och sen kan man ju se liksom ringarna på vattnet går lite längre och längre ut i ekonomin. Men jag var i Helsingfors förra veckan och det känns, tycker jag, tydligt piggare nu jämfört med för något eller två år sedan. Så att det är nog på, försiktigt på väg tillbaka då. Ska vi ta den sista strukturella trenden från din sida också? Och då är det liksom ekologisk mat här. Och då ska vi börja titta på en graf som visar på ekologisk, eller försäljning av ekologisk mat i Sverige. Mm. Och det är ju imponerande, absolut. Men det här är ju också en global trend, säger du. Ja, det är ju det. Alltså den här marknaden, det finns inte jättebra statistik, men det man har är en marknad som är minst 80 miljarder dollar, så att den är stor. Och bra underliggande tillväxt. Ja, det är tillväxten på de här delarna är kanske 3 gånger vanligt livsmedel, så att det är bra tillväxt. USA har vuxit med 15% CAGR de senaste 5 åren, och Europa kanske 12%, så att det är bra underliggande tillväxt. Absolut. Och vilka bolag är det då ni riktar in er på? Ja, vi riktar in oss, och det här är ju kanske lite utkanten om man tittar på själva. Vi tittar på Danone, och Danone är ju känt för sin yoghurt och har ju även buteljerat vatten och även barnmat. Det här är trender som växer mycket i emerging markets, framförallt Kina som du har en högre tillväxt än marknaden. Men just nu gör de ett stort förvärv på WhiteWave, som är Nordamerikas största spelare på det här området. Och det här gör att du kan ta upp tillväxten ytterligare. Och också, för de har inte varit så jättestarka i USA tidigare, eller? Nej, det här fördubblar de deras storlek i USA. Men det gör också att de kan komma in på det området i lite större... Eller du kan skapa ett bättre produkter även på deras nuvarande områden. Så att det känns väldigt spännande. Tycker jag. Och det här är nog ett bolag som många har velat ha, så de har betalt ganska mycket för det. Det är väl risken dock, men det är ändå spännande, tycker vi. Du käkar väl mycket, men du är alltid så hälsosam. Självfallet. Niklas vågar sig inte riktigt så långt, tror jag. Till Frankrike, eller? Ja, det är lite för långt. Det är lite främmande mark. Det är klart. Måste jag söder om Danmark i så fall. Danmark är jobbigt nog. Liksom. Se fram emot ett norskt case här i nästa gång. Ja, det kan nog i och för sig leverera. Det tror jag. Vi gillar ett norskt case från Niklas nästa gång han kommer. Vi är tillbaka imorgon. Då kommer Joe Tracy och Victoria Silvstedt. Tack.